Här står jag på Club Sogen som är Bergsåkers en allra framgångsrikaste varmblodshäst. Tävlade på 90-talet hos Åke Svanstedt. Historien om honom ska vi få träffa och prata med hans tränare Åke Svanstedt. Och jag står bredvid den sista tävlingsutrustningen som Sogen hade på sig. Och efter intervjun med Åke Svanstedt, då lägger vi ut en intervju från 1987 när han hade säkrat sitt andra championat på Bergsåker. Och då ska ni få höra att han var inte så pigg på att flytta, men vi går väl in och hör berättelsen fram till den nuvarande situationen i USA. Celebert besök på Bergsåker i slutet av november 2016, Åke Svanstedt, och vi träffas i din egen loge, och sen har du Sogen Club. Det är väl lite minnen som poppar upp naturligtvis. Ja, givetvis är det. Kommer du ihåg första loppet du körde? Körde du med en familjehäst? Berätta. Ja, det var ju Orkan, ja. Eller ja, första loppet. Ja, Birring. Ja, det var ju Birring. Men det var inte pappas häst, det var Ole Söderberg, en känd fastighetsägare här från Sundsvall som ägde. Men sen kom första segern. Ja, sen första segern, det var ju Orkan, ja, det var ju pappas häst. 1978. Ja. Men det hade inte varit spikrock. Ni hade ju hästar hemma, men det var inte spikrock. Du var lite inne på golvläggarbranschen. Ja, jag var ju med där lite grann. Hade väl ingen riktigt intresse för hästarna eller travet. Hästarna var väl intresserade av, för den här Orkania, den körde jag in själv. Och det var väl den första hästen jag började hålla på med, kan man säga. Kommer du ihåg liksom känslan när du vann med den? Så där, var det skönt? Ja, det är klart att jag kommer ihåg det, givetvis. Det var ju vårdag på Hagmyren och banan var säkert 10 sekunder tung. Så skitigt var det, men hon var stark och bra och vann, ja, säkert. Om man tittar sen då, blev du amatörtränare till att börja med? Jobbar du hemma eller hann du med några? Jag vet ju att det var hos Tom Anestig och Johansson bland annat. Ja, det var väl efter militärtjänstgöringen, så hade jag väl ingen jobb, tror jag. Och så sökte jag en händelsejobb hos Christer Söderholm. Och fick, han hade nyss flyttat till Stockholm och det var så det började. Mm. Och sen då så blev det ju en tränarlicens på Bergsåker. Och vad egentligen var det som lockade till hästarna? Du berättade om Orkania, att du kört in och allt och sådär. Vad är det som är så skönt med en häst att få till? Ja, det är väl, har man tävlingsjävulen i sig måste man väl ha givetvis också, men sen är det ju, det var väl hästarna som gjorde att jag började hålla på med trav. Det var inte själva travet, utan det var väl hästarna som lockade i början. Ja, det var det. Ja. Om man ser till början på tränarkarriären också, så var det ju så här då i alla fall, att oftast så fick du in häst i träning på grund av att du visade bra resultat. Det måste vara skönt att få upp lite Stockholmshästar som du fick bland annat. Ja, det gick ju bra. Jag fick ju mycket hästar såklart, och många som var dåliga som man skulle få till då. Men det blev ju så. Ja. Ja, vi tittar lite grann på slutet på 90 där, eller ja, 89, 90 och så. Det som jag tänkte på en sak här som jag saknar väldigt, väldigt mycket nu. När du hade börjat och det gick framgångar, då var det ju när du körde med dina egna hästar en måndag kväll, då kunde det vara 10, 12, 15 amatörer som du också körde åt. Kommer du ihåg det? Ja, jag åkte in på måndag kväll och körde bara åt amatörer, hjälpte amatörer med, ja, balansera och körde jobb då, vill ha råd. Det var ju mycket kunder och jag tog ju betalt också. Jag tror jag tog 50 kronor för varje gång jag körde, så det blev lite pengar. Ja, för ändå så kunde det bli så att du kunde inte köra åt alla, så kunde det bli lite konkurrens. Ja, det blev krock några gånger där jag blev två efter någon häst som jag hade kört. Alltså, men det gjorde väl inget, det hände inte så ofta. Nej, fantastiska prestationer, lyckas ju hjälpa alla som ställer upp på så sätt. Vi kom in på 90-talet och då hade du ju först en storseger i Italien med Go Hammering, och så sen kom Sogen och vann kriteriet. Före det så hade du haft Nito Defense också, en riktigt bra häst. Ja, men första storsegern, det var väl Go Hammering i Italien. Då kom jag ihåg, det var mer än 1 miljon kronor i första pris. Så det var ju första stora segern. Sogen då, liksom, vad kommer du ihåg utav honom från första inledandet när du fick tag i honom? Ja, då hade vi unghästarna på Hagmyren, och då så kom det ju den här, han som ägde Sogen var amatör, och då kom han in där och körde med våra hästar, och så var väl Sogen lite, ja, lite grinig på hans han slog. Då ville han att vi skulle köra, så körde han en häst åt oss istället, och det var så det började.
Och sen skulle han sälja hästen och då sa ju skötaren som körde sogen för det mesta att han ska sälja, vi måste köpa en sån, du måste hitta en köpare, och var alldeles exalterad. Ja. För det är en kanon, sa han. Och då kvalade han ju faktiskt också som tvååring där innan vi köpte han. Och jättefin i kvalet. Och, ja, det blev ju köpt, men det var inte utan strapatser. För han höjde priset flera gånger. Och sista gången han höjde priset, det var på vägen upp med hästen till Mellangård. För oj. Håkan Andersson köpte hästen och de skulle träffas där och göra upp affären. Då. Ja. Och det ringde han efter vägen och höjde priset en sista gång. Men då sa att Håkan, det är bara att köpa. Ja. Och det gjorde han. Ja, vilken resa ni fick sen. Det är den häst vi under flest segrar med. Jag ser det. Ja, det visste jag inte. Nej, ja. Men Börje Holm har ordning på statistiken. Hur många segrar vann han då? Ja, han vann 59 tror jag det var. Ja. Ja. Och om man tittar på de här elithästarna som du har haft hand om, det är ju fyra stycken som börjar plocka fram här. Om vi säger Gidde, Torvald Palema, Sogin, Sebastian K. De har kört in över 103 miljoner med de hästarna. Det är ju ganska fantastiska priser. Ja, det är så, amerikanerna säger once in a lifetime horse. Så nu har väl haft fem sådana kan man säga. För Resolve är också en sån häst som tillhör den skaran. Mm. Så jag har haft väldigt tur att få de där hästarna. Och sen har de faktiskt kommit slag i slag. För efter sogen blev det några års uppehåll till Gidde Palema. Men sen kom Torvald direkt när Gidde slutade. Och direkt när Torvald slutade kom Sebastian K. Och när han slutade då dök Resolve upp direkt. Så ja. Jag har haft väldigt tur med de där hästarna. Vi ska avsluta med lite mer i USA där. Men 15 raka kampionat på Bergsåker. Vi var framme vid år 2000. Och hade du forskat lite grann och hittat någon gård att flytta till? Ja, det är väl olika händelser som avgör. Då, för det är klart man hade sneglat på USA länge och fantiserat och drömt lite grann. Sen var vi där på semester så ringde kollega Bender och säger att han har fått tips på en gård där i Vera Beach. Så. Och ville att jag skulle åka dit och titta. Det var ju ett par timmar att åka. Men då blåste vi dit och tittade på det stället. Och, ja, det såg ju bra tyckte vi. Och då köpte han det och så frågade han, ja, ska du gå med som delägare? Sa han så hastigt och, när han var där och tittade. Du tyckte det var fint, sa han. Ja. Ja, så det blev det som det blev. Så. Då blev jag delägare i gården och då var det ett steg i, ja, åt det hållet då, kan man säga. Och så flyttade ni ner till Skara och Axvall. Ja, men det var ju redan när vi var där som det här hände. Ja, jag förstår det. Ja, men om vi går backa till Axvall där då. Och där har du varit 12 år. Du körde in fantastiska pengar. Du har ju vunnit över 6000 segrar. Och om man tittar på de segrar du har vunnit med kallblod hade Börje tagit fram. Det var faktiskt ganska fantastiskt. Det är 829 kallblodslopp och varav 36 stycken under träningstiden i Axvall. Ja, alltså, ja. Jag trodde inte jag körde kallblod nästan när jag var i Axvall. Men... Lärde du mycket på kallblod? Lite grann balans och så? Ja, det är ju klart. Så får man väl lära sig köra häst när man börjar med kallblod. Pappa hade ju bara kallblod nästan i början. Så det är klart att man får lära sig hålla i. Mm. Det är ju så. Åren på Axvalla var ju också framgångsrika, fantastiska år. Ja, det var en otrolig år de sista fem åren kan man säga. Då hade vi mycket hästar, körde mycket pengar. Och du hade ju bland annat då, jag vet att du 2012 så körde du in 48 miljoner, 59 V75 segrar. Och Sebastian K blev årets häst och du körde sedan, tog du med honom till USA. Och den där USA-flytten då, hade det växt fram lite grann det? Ja, det växte fram mer och mer. Då. Sen var det liksom när jag blev delägare i gården i Vera Beach då, som avgjorde att vi bestämde för att ta steget. Mm. De här åren i USA har ju varit lite grann tripp-trapp-tröll. Nu är du uppe på, ligger på femte plats i inkörda pengar under 2016. Och vad jag förstått och började räkna med 119 segrar och strax under 40 miljoner, runt 40 miljoner. Mm. Känner du dig nöjd? Ja, i år har jag varit nöjd och det är första i år, tredje året som vi känner oss lite hemma där och ja, det är, allting känns bra. Men sen är det ju alltid saker att förbättra så jag hoppas att jag kunna ha bättre resultat redan nästa år. Vad har du för små grejer som du har putsat på då? Är det träningsmässigt eller? Ja, det är väl allting och att man får rutin hur man ska tävla, vilka lopp man ska vara med, för det är så mycket stora lopp och man kan inte vara med i alla de unghästar, att man får välja lite och i vilka stater man ska satsa på mest hästar, för där är det ju olika stater, olika regler, olika hästar då.
Så det är mycket att tänka på. Det lär man sig efter ett tag såklart. När man ska gå på en auktion och köpa en häst, då måste man tänka på vilken stat den hästen ska tävla. Mm. Fantastiskt är ju världsrekordet med Sebastian också. Och du berättade om lite andra banor. Jag upplevde som att på Meadowlands är det väl det största, men det finns mycket fina banor runt omkring också. Ja, det gör det. Sebastian gick världsrekordet. Det är Pocono Downs. Det är en 1000-metersbana som är väldigt fint underlag på. Det är mjukt och fint för hästarna och jättebra fäste. Så det är kanske bästa banan i världen. Om man tittar på det då, det finns ju naturligtvis ett annat system för prispengar i USA. Det är ju hästägarna som betalar en hel del. Men om man tittar på, om du så att säga kommer ut på de här portionerna, och de berättade för mig att då kan man hitta lite vanliga amatörer, är det så? Ja, i början när vi kom till exempel i Pocono Downs så blev man ju nästan lite chockad. Det var liksom skogens män där. De har kamouflagebyxor och jackkläder på sig. Så banan ligger ju ute i skogen också, kan man säga. Eller samhället är ju långt ute i skogen. Ja. Så det är mycket amatörer, men alla har ju samma licens. Man vet inte vem som är amatör, men det är ju många amatörer som har en och två hästar som är med och tävlar då. Ja, det är lite back to basic ungefär. Ja, men man vet ju inte, för alla har ju samma licens. Ja. Jag tittar på din statistik, de över 6000 segrar och över 5000 tränarsegrar. Och så tänkte jag, du laddade ju på ett år, minns jag, det var 98 och blev segerrikaste kusk i Sverige och först som passerat 300 segrar. Har du känt det där suget efter att vara catch driver nu när du kom till USA, eller? Nej, det tycker jag inte. Nu kör jag ju bara våra hästar. Det gjorde jag ju sista åren på Bjertorp också. Så det är, cash driver vill jag inte bli. Jag tycker om att träna hästar och köra våra hästar i lopp. Mm. Det här med att, som det såg ut när vi var hälsa på det där, så finns det ju rätt mycket banor som inte man har så stor koll. Du har ändå bra många banor att välja på från din gård. Ja, det har vi. Närmaste banan är i Meadowlands en timme, och så har vi Chester då en timme. Ja, så har vi Freehold som är bara en halvtimme, men det tycker jag är för dåliga priser, men så är det bara lite sporadiskt några gånger om år. Hur långt tycker du är vettigt att åka? Är det ett par, tre timmar eller? Ja, då har vi Pocono Downs, så är väldigt fina pengar. Dit har vi två timmar, drygt två och en halv med hästbussen. Och Jonkers är en och en halv timme, de har ju väldigt bra pengar. Det är V75 pengar varje gång de tävlar, och de kör ju fem gånger i veckan. Så det är egentligen bästa banan i pengar sett. Mm. Om man tittar på det här med fortsättningsvis i USA då, du har ju fortfarande intressen kvar då i Florida, och så håller till på gården där. Och hur ser framtiden ut? Blir kvar där borta? Ja, det hoppas jag, om ingen oförutsett händer så blir nog kvar där, det tror jag. Du har ingen tanke på någon gång flytta hem och bli tränare igen i Sverige? Nej, det tror jag inte. Om jag någon gång får bli pensionär, då så vill jag bo i Vero Beach som pensionär. Ja, det är ett fantastiskt klimat i Florida, antar jag. Ja, det är skönt. Och sen samhället Vero Beach är ett fint samhälle och ingen kriminalitet och lugnt och skönt. Mm. Laddar du på med, kommer du bli lika stor som du var i Axvalla med hästantal, eller vill du hålla ner det lite grann? Nej, vi åkte väl dit egentligen för att få ett lite lugnare då. Vi har ju haft runt 60-65 hästar, och kan vi hålla det så är jag nöjd, och det var plats på gården också. Mm. Vill du utveckla gården någonting? Går det att göra någon annan tränings? Du hade ju rumbana och slinga och... Ja, gården som du pratar om nu, det är öppen nygörelse då. Ja, för i Florida, där ligger vi vinterhalvåret och tränar bara. Mm. Sen i slutet på april flyttar vi till nygörelse, och den gården äger jag själv då. Mm. Så nu har vi hästar där på vintern också. Mm. Men där har vi en joggingslinga runt hela gården på 3-3,5 kilometer. Och sen har vi en sandbana och en rundbana. Så det tycker jag räcker att träna på. Stort tack för en jättetrevlig travstund. Du vet att du tillhör Bergsåkers största genom tiderna, och du är alltid välkommen att hälsa på oss. Ja, tack. 250 meter före mål, sida vid sida, här 6 Steven Hunt i andra spår, attackerar 3 Bombi Boy. De kommer in på upploppet, där 6 Steven Hunt på utsidan angriper 3 Bombi Boy. Det 6 Steven Hunt i andra spår skaffar sig 3 Bombi Boy greppet. 3 Bombi Boy går ifrån här med en dryg längd, närmast följa 6 Steven Hunt, ett insmart. Och in mot målen nummer 3 Bombi Boy. Ja,
som ni har lagt märke till så hyllas Åke Svanstedt på alla sätt för sin championtitel under 1987 här på Bergsåker. Och det har ju varit klart sedan länge att Åke skulle ta den här championtiteln, trots att du, Åke, gav dina konkurrenter ett litet handikapp från början. Ja, och det var väl inte så stort handikapp, för jag brukar inte starta så mycket de där två månaderna, så det gjorde inte så mycket. Nej, vi talar då om den influensa som drabbade Bergsåker och framförallt då ditt stall i början av året. Ja, det ser. Men du tog tidigt i fatte här och sen har det inte varit några som helst problem naturligtvis. Det blev en klar seger för dig här på Bergsåker och nu har du vunnit ditt 99:e lopp i år totalt. Vi hoppas väl att det blir det 100:e också så småningom resten av dagen. Det vore ju extra skojigt. Bombi Boy som också då blev champion idag. Därför att han blev banans egerrikaste häst nu och kommer få STs täcke så småningom. Därför att han passerade då Aristolord med den här segern i final 87. En liten kommentar till det loppet också då, Åke. Ja, Bombi Boy var ju väldigt fin idag. Han blir alltid bättre när han får ett lopp i sig. Jag hade till och med kunnat svara ut ledningen om jag ville, men jag tyckte det var onödigt. Alltså varför då? Ja, det är onödigt att spilla så mycket krut i början, bättre kvar till slut. Trots att då Bombi Boy fick ligga utvändigt om en sån häst som Steven Hunt, som man då vet trivs bra i spets över kort distans. Ja, men det är tempot som avgörande. Kör man för fort i början och tar kraftigt på, ja, mycket på krafterna. Ja, Bombi Boy såg ju verkligen läcker ut i slut. Det verkar inte vara något som helst problem. Nej, nu var han som han ska vara igen. Tillbaks i gammalt fint slag igen för Bombi Boy. Du har fått lite priser här, Åke. Du har fått en resväska, men inte tillräckligt stor så att du ska packa med alltihop och sticka för gott, utan en lagom stor så att du kommer tillbaks varje gång. Blir du Bergsåker trogen? Ja, det ser ut så. Inte bara på grund av väskan, menar jag. Du har inga planer på att dra söderut som många andra gör? Nej, jag trivs bra här hemma och det är roligt att bli champion också. Flytta söderut, då blir jag säkert inte det. Ja, det ska man väl inte vara alldeles säker på. Men du har följt med fina hästar i ditt stall och den här championtiteln, den tänker du behålla ett tag framöver. Jag får prova att försvara den i alla fall. Det får du göra. Grattis, Åke, och lycka till i fortsättningen mot nya championat. Tack så mycket. Ja, vilken härlig intervju med Åke Svanstedt, och efter det här att han uttryckte sina farhågor för att flytta, så har han tagit 60 championat och sen i Sverige. Sen har han ju dessutom vunnit över 600 miljoner kört in och dessutom över 6000 segrar, och det fortsätter att rulla på. En legendar i sin egen tid som vi är mycket glada över att ha haft på Bergsåker.